En dotters förtvivlan, hela Oslo domkyrka och alla tv-tittare berördes på djupet. Arbens dotter Maud Angelica lämnade julklappen hon aldrig fick ge till sin far. Begravningen av Arben blev både pampig och familj när ministrar, NATO-chefen och kungligheter var på plats, men det som gjorde starkast intryck var sorgen hos Arbens tre döttrar. Den äldsta dottern Maud Angelica, 16, talade: vi skulle fira jul och jag gladde mig så att få se dig igen. Nu får jag aldrig se ditt leende igen och dina snälla ögon, snyftade Maud Angelica den, och ingen åhörare eller tv-tittarna lämnades oberörd. Dottern Maud Angelica är den äldsta av Arbens tre döttrar. Hon placerade en tavla ovanpå kistan. Tavlan var ett porträtt av pappa som hon ritat själv. Jag skulle ge den här tavlan till dig i julklapp. Jag var så spänd på att få se sin reaktion, berättade Maud Angelica. Hon var stark och välformulerad i sitt tal till sin älskade far som inte orkade leva längre. Vi skulle fira jul och jag gladde mig så att få se dig igen. Nu får jag aldrig se ditt leende igen och dina snälla ögon. Det krossar mitt hjärta att jag aldrig fick ge dig tavlan. Du var mer begistrad över min konst än någon annan. Det faktum att Arben tog sitt liv är något hans familj och anhöriga har varit öppna med sedan dag ett. Och Maud Angelica Ben berörde det i sitt tal. Pappa kände att han inte hade någon utväg. Men där tror jag att han hade fel. Det finns alltid en utväg. Jag vill säga till alla som lider av mental ohälsa, att det alltid finns en utväg. Det finns folk där ute som kan hjälpa. Alla förtjänar kärlek. Jag ber av hela mitt hjärta, be om hjälp, vädjade Maud Angelica. Dottern avslutade sitt vackra och starka tal med en önskan. Jag önskar så att jag fick prata med dig en sista gång, pappa. Du är en glittrande diamant.